vi har inte gått någon skola för att lära oss att filma egentligen, utan vår skola är ju att bara gå ut och filma. Och det är ju det sättet som vi har lärt oss på. Alltså det handlar ju inte så mycket om kameran egentligen, det handlar ju mer om vad man filmar och ljussättning och alla, hela den biten. Vi valde ju att filma en hel del i filmen med bara handkamera. Vi sa att de här scenerna där är lite mer mänskligt och lite mer den grejen, så kör vi handkamera. Och vi ville att så här, den fienden skulle kännas ganska omänsklig. Då använde vi lite mer statisk kamera för att liksom få mer en övernaturlig känsla av att den här fienden är kontrollerad. Det är någon här som har kontroll över läget, det är någon som övervakar. Så att, lite den känslan ville vi åt med den grejen. Alltså vanligtvis då man använder, det första man tänker på är ju stativ. Vi hade ju ett saklare stativ som är väldigt enkelt att manövrera liksom. Men även stativ är kanske inte jätteroligt, men det är väldigt viktigt. Men däremot så använder vi också några andra verktyg för att liksom få de här åkningarna. Då använder vi en gimbal som det heter. Det är egentligen motorstyrd stabiliserare liksom, som känner av när man rör på sig. Så följer den efter rörelserna och liksom stabiliserar kameran. Ett par gånger så gjorde vi ett par riggar som vi använde våran gimbal som man kan sätta på en jib som det kallas. Det är egentligen som en kran. Det så kan man då göra som åkningar i luften, men också då som gimbalen kan man styra med en kontroll. Och då kan man styra kameran samtidigt som man styr kranen så. Vi bestämde oss rätt så tidigt i processen med den här filmen av att vi ville att allting skulle kännas så verkligt och så mänskligt som möjligt. Och vi ville inte ha en så, som jag säger, klinisk och perfekt känsla på filmen. Så därför så har vi valt att filma filmen på de här gamla rackarna. Vilket är stillbildsobjektiv tillverkade i Sovjetunionen och Östtyskland. Och det vi har gjort med dem då, det är att dels har vi satt en sån här ring på dem så att Malin här ska kunna dra fokus med hjälp av en sån här liten trådlös follow focus som det kallas. Sen så har vi också moddat de här med en oval bländare. Så får man titta in här så ser man att bländaren här i irisen är oval istället för rund som det annars är. Så när man ser det som är ur fokus så brukar det vara liksom som en oval grej. Så det här är en väldigt billig och effektiv och enkel variant där man har det bästa av två världar. Man får den här gamla analoga känslan till ett billigt pris och det blir väldigt, väldigt bra faktiskt.